Välkommen Stinsen tillbaka till Gripen TV. Hur är läget? Ja, det är bra. Det är bra? Ja, nu närmar sig slutet på serien. Ja, absolut. Jag möter Mosserud här, en klassisk onsdagkväll. Hur går tankarna och vad vet vi om Mosserud? Ja, Mosserud är ju precis som de två senaste motståndarna vi har haft, ganska sällsynta gäster på Släppershallen och i Släppershallen. Senast de var här så vann Gripen med 19-3. Och det där är en av de största siffrorna som vi har gjort mål. Det har hänt två gånger tidigare som 19 har varit fast för Gripen. Och det var mot Surte 2007, 2 januari. Då ledde Gais med 1-0 och Gripen var med 19. Och i fjol så var stjärnan ifrån Påskallavik här och spelade och då blev det 19-0. Och det är den största siffran som Gripen har gjort någonsin. Mm. Mosserud personligen, minns du några tuffa matcher mot dem? Nej, vi har mött dem i 1971, mötte Gripen om min träningsmatch. Man var med 5-1 på Tingvalla, en träningsmatch. Det är det enda gången innan. Så att, däremot har vi haft en kille, en Lars Karlsson med C. Inte att vår egen Lars Karlsson, utan Lars Karlsson med C. Vi kallar han för Lång Lars. Han var 1,99 lång. Han var mycket duktig bandyspelare. Hans bror var för övrigt svensk mästare många gånger i Baltic, Bengt Karlsson. Mm. Dina egna tankar, vad tror du om matchen på onsdag mot Mosserud? Ja, jag hoppas innerligt att Gripen får igång sitt med tempo och offensiva spel och även defensiva spel. Det har inte varit bra det sista. Mm. Vi började väldigt bra den här serien med tre bra matcher. Vi vann med 8-1 mot Baltic, vi vann hemma mot Tranås med 5-1, vi vann 6-1 mot Like. Sen har det varit stört omöjligt. Publiken tycker inte om detta, för vi har varit riktigt dåliga i fem matcher. Jag hoppas nu att den sjätte hemmamatchen efter detta blir bättre än det har varit. Just, det är just det offensiva spelet. Vår egen Lars Karlsson, K, han har ju gjort en del mål historiskt sett. Hur tror du att vi ska lösa det offensiva spelet? Ja, vi måste ju alltså ha defensiven först. Måste ju alltså att vi bryter snabbt upp och sen har bra tempo och ut på kanterna. Det är det enda jag ser. Det är visdomsord från Stinsen, vår egen historieprofessor. Tusen tack för att du tog dig tid. Kent Östnäs, lagledare i Gripen. Välkommen till Gripen TV. Tack. Hur är läget? Bara bra. Bara bra. Hur känns läget i truppen? Jo, men det känns bra. Vi tränar ju just nu och alla är här och det är full fart. Anders Kristensen och Erik Böjonsson kommer tillbaka från landslagsuppdrag. Hur ser de ut? Det ser jättepigga ut. Jag tror att de har tagit det lugnt här under VM. Match mot Mosserud. Vad vet vi om Mosserud och hur de spelar? Ja, vi vann ju mot dem borta med 3-10 om jag inte minns helt fel. Och de blandar ju resultaten lite grann nu har jag ju sett. Så att mycket kanske beror på Bergvall. Att han har trätt in i handlingarna. Så att, nej, jag tror vi har bra koll på dem. Mm. De har ju en duktig spelare i Viktor Andersson. Då ska vi stoppa hans lyror från hans halvposition. Ja, jag tror vi lyckades rätt bra med det senast. Så att, jag tror inte det blir någon fara. Hemmaplanen kommer nog att göra sitt, hoppas jag. Många har sagt att vi har problem med offensiven och att hitta målet. Det rullas en del boll i backlinjen. Vad har du att säga till de kritikerna? Jag vet inte vad jag kan se när jag kollar på tabellen. Så har vi gjort mest mål i serien. Så att, vi har också gjort mest mål i serien, men vi har också gjort flest poängtapp. Om det nu är så att vi vinner serien så har vi aldrig tappat så mycket poäng innan som vi har gjort i år. Finns det någon orsak till det? Det är väl inställningsfråga hos de flesta. Jag menar, det är ju samma hos oss ledare. Vi går ju också ut och tror att vi ska vinna lätt mot ett lag när vi möter ett på pappret sämre lag. Så att, det är nog lika stor del från vårat håll som det är från spelarna. Så att,
blickar framåt mot ett eventuellt kval på en skala 1-10, hur stor chans har vi? Ja, skulle jag vilja säga 10 just nu. På andra plats placerade Kalix. Det är ingen dröm att få åka dit. Nej, det är både långt och dyrt att åka dit. Så att, men blir det Kalix så åker vi självklart dit. Själv är jag ju ledig då, så att jag är på utlandsvistelse. Så att jag slipper i så fall den resan. Och det kan ju vara rätt skönt, eller? Ja, både ja och nej. Alltså jag älskar att resa med gänget och vi har fantastiskt kul. Det är speciella resor med dig, inget har man förstått. Absolut, absolut. Du har väl hört på radion och... Ja. Nej, men vi har kul. Vad roligt. Vi jämförde rysk bandy här. Vi hade ju matchen Finland-Ryssland i Slättbergshallen under VM här. Pratade lite med några ryska. Dynamo Moskva har en budget på 19 miljoner dollar. Skulle ut på sin turné nu. Varje lag får åka på en turné där man åker till sydöstra Ryssland. Närmaste matchen, 9 timmars flyg. Vad tror du om ryska ligan? Skulle det vara något för oss att spela i? Nej, inte budgetmässigt i alla fall. Då skulle Trotan stad få gå in med ganska många miljoner dollar om vi skulle kunna matcha där borta. I Ryssland är det ju så, det är ju oftast borgmästarna, städerna som går in och sponsrar och ger dem en klumpsumma så att så de ska klara sig på. Så det systemet har vi inte i Sverige så att det är nog inget lag från Sverige som skulle passa bra in i ryska ligan. Men vad tror du krävs att vi ska höja bandyn och komma dit ryssarna idag? Ja, alltså vi är ju på god väg med hallarna. Absolut. Det kommer att bli så inom sin tid. Framförallt så... Nej, jag vet inte. Det är ju en jättesvår fråga, givetvis. Absolut. Om vi går tillbaka till laget här. Peter Pettersson stod i matchen mot Rodina Kirov. Fanns det en tanke bakom det? Nej, det var väl inte tänkt så från första början. Men Jon Karlsson var lite krasslig så att... Det var inte så svårt att göra det valet. Och matchen mot Rodina Kirov, vad tyckte du överhuvudtaget? Det är ju en träningsmatch under VM-uppehållet här. Ja, det gick fort. De hade ju framförallt spelare nummer 10, som man inte vet vad han hette. Men han var i Vetlanda förra året, tror jag det var, eller om det var förra. Han var kusligt snabb den första kvarten. Och då var vi lite stirriga, men det ordnade ju upp sig. Och jag tycker ändå... Att vi gör en ganska skaplig match, även om vi inte gör några mål, så de var fantastiskt bra bakåt också. Och sen hade de ju Obuchov på mitten som gled igenom och styrde och ställde. Ja, så att, precis är det. Sergej Obuchov, still going strong. Ja, fantastiskt att se. Ja, det är kul att se såna inslag i banan. Absolut. Du, tusen tack Kent för att du tog dig tid. Tack själv. Välkomna till Gripen TV, Anders Ingvarsson och Johan Grahn. Hur är läget? Det är bara bra. Det är bra. Gött. VM-uppehåll, jag har fått vila musklerna lite, eller? Nej, jag har väl inte fått. Det har varit hård träning och mycket styrka. Mm. Så det har varit... Jag har inte varit någon vila alls. Nej, Sixten har drillat oss bra, måste jag säga. Ja. Det känns bra. Han är ganska lik Franco i tänket, så att... Ja, och till utseendet. Ja, precis. Spelade match, träningsmatch mot Rodina Kirov i fredags. Hur kändes det? Ja, det var kul att möta ett bra lag. De var ju rätt vassa på röret så vi fick träna defensiven rejält. Det kändes bra. Ja, det gick ju riktigt bra defensivt och det kändes som vi kom in i positionerna rätt. Och, ja, det kändes som vi inte är rätt i defensiven. Det gäller bara att ta med det till fortsättning. Så det går bra. Just defensiven är något vi inte har fått träna så mycket under säsong eftersom våra motståndarlag har backat hem rätt bra. Känner vi oss hemma där nu? När vi gör det som vi spelar så är vi absolut jättebra och tar det på fullast allvar och det gäller att vi har fullt fokus i 90 minuter på matcherna och ger motståndarna så lite yta och tid som möjligt. Just det offensiva spelet, hur känner ni att det har varit komsa under större delen av säsongen här nu? Vi började bra. Ja, det har hackat. Det sista har det gjort bra. Men vi ska... Sätter vi defensiven så tror jag offensiven kommer komma allt eftersom. Okej, få hand i hand. Ja.
oss en bra offensiv här inför ett stundande kval, eller det som alla går och väntar på? Vi ska se till att säkra platsen först och sen får vi blicka framåt. Se till att ta de här 6 matcherna i serien först och så får vi se hur långt det räcker. Match mot Mosserud onsdag kväll, klassisk onsdag kväll i Släppershallen. Hur går tankarna inför den matchen? Vad vet ni om dem? Vad vet ni om dem? De spelar väl rätt. Mycket fart och backar hem. Så får jag se. Må ju Lill-Hedqvist fram där, Henke Balle. Mm. Som ansar nog passa sig riktigt noga där. Ansar jag kör över i alla fall. Sen har de ju Viktor Andersson på högerhalven, inte helt ofarlig. Nej. Bergvall spelar han. Ja, det är väl inte klart än om han är spelklar, men det verkar väl så. Ja. Nej, vi får så. De som kommer, kommer. Precis. Fokusera på vårt egna. Ingen motstånd är för svårt, eller hur? Precis. Nej. Det är upp till oss. Precis. Tusen tack grabbar för att ni tog er tid och lycka till mot Mosserud. Tack. Tack så mycket. Ja, välkomna till Gripen TV, Franco Bergman och Viktor Nordmark. Hur är läget? Det är bra. Precis. Gammal tränare igen, Mats Pettersson. Hur går tankarna inför onsdagens match mot Mosserud? Men vi ser fram emot detta nu. Vi har ju tränat hårt i 2 veckor här nu. Bra match i fredags mot Rodina Kirov. Bra match, vi gör inte ett mål, men ändå bra match. Ja, det kan man ju tolka på olika sätt. Vi jobbar stenhårt med vår defensiv som vi har inte haft så bra nu i sista, tycker vi själva. Ja. Det är väl det som är viktigt också i sådana här träningsmatcher, att träna det man är dålig på. Absolut. Hur kändes det i defensiven för dig, Viktor? Var det okej? Okay? Ja, det kändes riktigt bra. Det känns dumt att säga så när man förlorar med 7-0, men... Det var, jag tror det var 3 hörnmål och en straff eller sånt där, 2 hörnmål. Så i själva spelet kändes jättebra faktiskt. De ska ju göra mål på sig, så bra ska de göra. Ja, precis. Det är ju spelare som Sergej Bukhov är med och lite andra gamla ryssar. Ja, de ska vinna, så är det bara. Ibland får man acceptera det. Även om man hatar att förlora så... Stort sett, alltså vi är nöjda. Det är dumt att säga, men så är det. Viktor, för din egen del, du har lyft dig enormt den här säsongen. Ja, jag tror det var bäst på plan sist, va? Ja, planbäst faktiskt. Ja, man såg det deras tränare för matchen där, men jag kunde inte bo nu under säsongen, tyvärr. Nej. Vi släpper han inte. Nej. Det kommer vi inte göra till nästa säsong, eller? Nej. Så bra som du har varit. Hur känner du själv att du har varit den här? Bättre än förväntan, tror jag, med tanke på ryggen och allting, så var det osäkert man inte kunde spela kanske några matcher. Jag har väl spelat de flesta matcherna, jag har kanske missat även 5 stycken av dem. Men... Nej, jag tycker det känns jättebra. Och det som du sa lite det sista med defensiven har vi tappat lite, men det kommer att gå. Alltså det är hellre förlora pengar nu än sen i kvalet, om man säger så. Mm. Det är ju den här månaden som vi har tränat från april månad, som vi har vetat om. Att du och så Johan sa förut också, det är ju inte klart än, men vi ska ta några poäng till det. Offensivt har vi de senaste matcherna, 4-5 matcherna, har inte varit sådär jättebra. Det ska ingen ta ifrån oss. Nej, absolut inte. Hur känner ni själva? Offensiven, börjar vi få ordning på den? Jag skulle säga att det hänger upp lite med defensiven, att vi inte har tagit jobbet där. Och då får vi ingen offensiv, tänker jag, på samma sätt. Är du tajta i defensiven och byter boll ihop som ett samlat lag, då får du med mycket mer folk i anfallet. Och det är väl det vi känner också, att det inte är egentligen offensiven som... Det är dåligt, utan det är defensiven som har dålig, och då har inte vi den offensiven, vi spelar på det sättet. Mm. Sen kan man alltid önska att vi gör mer mål, men vi gör 7 mål mot Tidaberg, men vi släpper också in 7. Mm. Och det är inte jättebra. Och då är vi ändå mycket mål, men det är inte godkänt bakåt, och så då räknas det inte. Mm. Så. Nej, vi ska visa publiken hemma här nu att vi ska göra kanonmatch här nu, så verkligen ladda inför onsdagen här. Ja, just det. Och man kommer till oss. Mosserud har ju också, det får inte glömma, de har mycket att spela om också. Alltså, det är tuffa matcher nu. Så. Alla lag vi har kvar att möta, de har mycket att spela om. Det är sträck neråt och sträck uppåt. Och... Framförallt under den här säsongen så kan man väl säga att alla lag har gått in för att möta Gripen. Så enkelt är det. Jajamän. Ja, så är det alltid. Ja. Det är bara att kolla på Frillesås, Finspång. Ja. Ja, man vill alltid slå det bästa laget, så är det alltid. Och oftast gör man sin drömmatch också. Mm. Vi kollar, du pratar publiken här, Mats. Många
säger att när man pratar med publiken här att vi rullar lite för mycket boll i backlinjen och går upp och vänder ur lite för mycket och spelar lite för tråkig bandy. Vad har ni att säga till kritikerna? Ja, jag får höra mycket, jag som bor här i stan. Ja. Ja, vad ska man säga? Nej. Men våra spel går ut på mycket. Vi ska vända och så ska vi byta kant. Och tålamod som jag och Johan säger hela tiden. Alltså vi vill äga bollen, det är det vi vill styra matcherna. Mm. Och det känns ju dumt att säga, men skulle vi bara tuta och köra mot de här busslagen vi möter så blir det straffad. Det är lite det, alltså mot Åtvidaberg så har vi inte tålamod. Och då släpper vi in 7 också. Det känns fel att säga att du borde egentligen köra mer offensivt när lagen backar hem, tycker man. Men tappar du bollen så åker du på ett mål, för så pass duktiga är de ändå. Mm. Så det är inte kul att se på, jag tycker det är skitråk att se på banden, men så vet jag det. Mm. Men tyvärr så är det så det fungerar nu. Att många lag backar hem och då måste du ha tålamod att spela. Mm. Vad tror ni för ett kommande kval? Måste vi byta lite spelstil? Det är ett helt annat tempo i alla fall, kan vi väl vara överens om. Ja, när kommer det ett kval? Är vi förberedda för det? Vi har haft lite bra träningar här nu, så vi har tränat väl. Ja, lite annorlunda. Mm. Och även den serviksmatchen är mot Rolina, det mitt nya lag, ja. Ja. Det gick den då? Ja, men det har sett jättebra ut nu de här 2 veckorna. Och Anders och Erik är tillbaka från VM och de såg pigga ut idag, tycker jag. Mm. Det känns som att vi presterar bättre mot sånt, man så vet att vårt spel passar bättre. Och jag ska inte säga att vi spelar elitseriespel, men vi är mycket enklare mot lag som höger tempo. Mm. När rätt saker händer, när bandy spelar som man säger så. Mm. Det kan bli väldigt, alltså det kan hända vad som helst när man möter vissa lagarna i serien. Vad tycker ni om att spela en sån här grötserie? Är det riktigt... Ja, riktigt skit, tycker vi egentligen att... Det är ungefär som Premier League. Ja. Det är inte bättre liksom, nej, det var så. Det var lite Bundesliga-aktigt i varje lite så. Vad tycker ni om förslaget? Jag har ett förslag att man kanske gör om till en allsvensk vårserie, rakt igenom. För att steppa upp det i allsvenska södra är det kanske 2-3 lag som har ambitionen att göra någonting överhuvudtaget. I norra är det ju 5. Kanske 6 lag som ambitionen att bry sig. Så var det väl för några år sedan, var det en superallsvensk heter det? Mm, precis. Och när man bytte om där, från när allsvenskan var högsta serien. Allsvenskan norra södra, sen blev de med vår allsvenska. Är det någonting man kan göra i den här? Jag skulle tycka att vi skulle få möta alltså lag som vill framåt, om man säger som vill uppåt och vill utvecklas. Så jag är absolut för det. Det är ju mycket några norrlag har vi mött både i den här Örebro-cupen och i träningsmatcher. Mm. Och det är en annan band där de spelar lite högre och lite roligare, tycker jag. Ja, det är annorlunda. Ja, i alla fall de här topplagen, Falun och hela bara Örebro enkelt som fortfarande backar hem. Tillbära spelar väldigt bra band också. Mm. Ja, vi får helt enkelt göra så att vi får ringa Ramsin och höra vad vi kan göra. Och tills dess får jag önska lycka till. Tack för att du tog er tid. Tackar.